som är en källarhålet kammaratmosfär. Hans bitpersoner och slämmiga snubbar. Vi njöt av kultur på varannas klubbar. Om du nu hittade ut till min. Har du varit i Kortomanaffären? Jajamän. Jag har nästan läkat på 40. Man får bättre överblick som gubb. Det var inte mycket bättre på vår klubb. Annan yta, samma spel. En var hall och en var hela. Proportionerna var lägre för vår del. Anspitt personer och slämmiga snubbar. Vi njöt av kultur på varannas klubbar. Om du nu hittar ut i min. Men jag bor på din. Ja, alltså i Japan har jag provat att röka cigaretter och äta sushi och jag har lucky sake och jag har pratat engelska och jag har jag druckit öl och jag har runkat för första gången. För första gången.